Hur loggar man in på Zoom? OA-personal ska logga in på Zoom-appen så här. När man startar Zoom-appen så ska man först klicka på Sign in. Sen ska man klicka på Sign in with SSO. SSO står för Single Sign-on. Man ska inte skriva in sin e-post och sitt lösenord här till vänster, utan man ska klicka på Sign in with SSO. Sen ska man skriva Abo Akademi i fältet. Och sedan klicka på Continue. Och sen kommer du att krävas på en hacka-inloggning på vanligt sätt. Så här loggar man in korrekt på OAS Zoom.